Det vi har gått i nu, det är skyttegångar som de har grävt upp här. Här gick soldaterna under kriget för att de inte skulle syns. Det här stället ligger väldigt högt. Så du ser över hela Texas om du står så högt upp. Om du står på taket här och tittar ut. Det är skyttevärnet du ser här. Sen är det på flera ställen ut med den här gången. Och det finns, det här har nummer 44 där vi såg där borta. Så det här borde vara nummer 42. Det är bevis på hur många såna här gravar eller rum det finns. Och det fortsätter bort över här. Och Madeleine ska gå in i bunkern så vi ser vad som finns där. Det här var ett skyddsvärn. Och det syns för att det taket är 1,5 meter högt. Och det är därför att det förvaras ammunition här inne. Och så om de skulle bomba den då så måste det vara extra säkrat. Och nu ska jag gå in här ska vi se vad som finns här inne. Det är väldigt liten trång glugg. Och här inne är det cirka 2 meter brett och 2 meter långt. Och 2 meter i tak ungefär. Och sen så har vi 2 skyttegluggar här. Så när de stack ut pipen på gevära på så sköt mot fienden när de så kommer. Om tyskarna hade kommit över gränsen till Sverige så hade det här varit det ställe där de först tog in. Så alla som låg här i beredskap fick ju alltid vara med om det att helt plötsligt kunde de komma. Så de var alltid i beredskap här. Så de var ju specialtränade för att ta emot tyskar. De skyttevärnar vi just har sett, de ligger på höjden ovanför gränshotellet i Texas. Här uppe finns en minnessten från ett kompani som låg här.